kör vi. Okej. Det här känns som lite så här mental träning. Ta ansvar för det man har skrivit och se till att det händer. Det här var ju så fruktansvärt fult gjort. Katastrof. Oj, gud. All right. Hej Sverige. Just nu är vi samlade i Marbella och har precis krossat Kina med 4-1. Stor smileygubbe. VM på Nya Zeeland och i Australien är det häftigaste jag någonsin varit med om. Det är en riktig folkfest. För mig är det viktigaste fram till VM att se till att vara så väl förberedd som jag bara kan. Fysiskt, mentalt, taktiskt och tekniskt. Det som sticker ut med min vårsäsong är att jag oavsett situation i klubblaget hela tiden har haft som långsiktigt mål att komma så väl förberedd som möjligt till VM. Jag har tränat varje träning som att det vore en VM-final. Ingen tid har fått gå till spillo. Under VM kommer jag njuta av att få representera mitt land. Jag kommer att lita på mig själv och mina lagkamrater. Jag kommer att göra mitt bästa hela tiden. VMs snackis blir återkomsten av det svenska kollektivet. Hur jäkla jobbiga vi är att möta och vilket homogent lag vi har. Om jag/vi vinner VM lovar jag att köra en sång på scen i Kungsan tillsammans med hela svenska folket. Med vänliga hälsningar, Magdalena Eriksson. Det är lite häftigt faktiskt. I vart fall det här VM-snackisen med återkomsten av det svenska kollektivet. Där måste jag ändå säga att jag faktiskt spådde ganska bra. Jag vet inte om det har varit en snackis, men jag har i vart fall känt att vi har varit otroligt starka som lag i den här turneringen och att det har varit vår framgångsfaktor. Och ja, men jag kommer ihåg att jag skrev det här när jag hade lite tuffare period i mitt klubblag. Och det är också ganska häftigt att tänka tillbaka till hur det faktiskt blev under våren. Att det slutade med att jag spelade otroligt många matcher. Fick en jättestor roll i att vi vann både ligan och FA Cup-guldet. Och ja, tycker väl ändå att mycket av det jag skriver har jag faktiskt gjort. Så det känns otroligt kul. Ja, hur var det att liksom skriva det brevet i den situationen du var i där också och liksom försöka tänka så långt fram? Men det var tufft för att det var ju verkligen svårt, speciellt när jag skulle liksom beskriva vad som stack ut med min vårsäsong, för det var ju så oklart. Jag visste ju inte hur mycket speltid jag skulle få, jag visste inte hur min situation skulle bli och vad som skulle hända. Så att det var svårt, men det jag skrev att jag har gjort, att jag har tränat varje träning som att det vore en VM-final, det är ju väldigt mycket mig och det är ju så jag har valt att hantera hela min karriär. I alla upp- och nedgångar så har det alltid varit liksom stabilt, att jag tränar stenhårt och jag kommer alltid förbereda mig på bästa sätt och vara redo när chansen kommer. Så att jag känner mig stolt över den delen, hur jag hanterade den med den tuffa perioden i min karriär och att det blev en så pass kort. Det var egentligen bara den månaden och sen var det massa speltid och nu i VM har det också känts väldigt bra, så att nej, det känns, jag blir lite stolt över mig själv att jag ändå kunde, hålla mig till mina ord och hålla mig, sann mot mig själv och mina värderingar i både med- och motgång. Du förutspår ju också en folkfest, det här VMet. Hur har det varit att uppleva det här VMet nu då? Men det är det häftigaste jag någonsin har upplevt, det är det verkligen. Om det blev VM-guld så skulle du ha sjungit i Kungsan. Det kan ju fortfarande bli en medalj. Ja, men det blir ingen Kungsan. Nej, men om ni sen får firas på något sätt då, vad bjuder du på? Nej, jag skulle ju bara sjungit om det blev guld. Ja. Så att nu är det dessvärre inget som ni kommer få se. Inte den här gången? Inte den här gången, nej.